Tack, herr talman. Med den här budgetpropositionen så fortsätter vi på den inslagna vägen. Och vi gör också ett ekonomiskt läge som är väldigt, väldigt ansträngt. Inflationsbekämpningen är Tidöpartiernas absolut främsta fokus när det kommer till den ekonomiska politiken, till budgetpolitiken. Vi fortsätter med det arbete som tidigare regeringar kraftigt negligerat, men som borde vara statens absoluta kärnuppgift nummer ett, det vill säga upprustningen av Försvarsmakten. Sverige kommer alltså att nå NATOs miniminivå om 2% redan nästa år. Jag har tidigare sagt att det här kommer att ske under mandatperioden, men vi når alltså redan 2024. Det betyder ju inte att arbetet därmed är färdigt, långt därifrån, därför att den nedrustningspolitik som tidigare regeringar då drivit kommer ta lång tid att vända. Och framöver så är det min bedömning i alla fall att vi kommer behöva lägga mer fokus på det civila försvaret, alltså på samhällskrisberedskap. Hur anpassad är exempelvis sjukvården för ett läge med krig eller krigsfara? Räddningstjänsten till lika. Vad är statusen på våra skyddsrum? Det här är ju ingenting som man börjar jobba med när kriget bryter ut, därför att då är det för sent. Och här finns också då helt uppenbart mängder av erfarenheter och lärdomar också att dra av kriget i Ukraina, inte minst. Herr talman, paradigmskiftet som Tidöpartierna är i färd med att genomföra gäller även kriminalpolitiken och rättsväsendet. Och den här budgeten medför stora resurstillskott till samtliga rättsvårdande myndigheter. Och det här gäller ju inte minst då kriminalvården. Det är en diger uppgift som kriminalvården har framför sig när då fler bovar och banditer ska sitta inlåsta längre. Och parallellt med den här kraftiga expansionen så tittar vi även på möjligheten att hyra anstaltsplatser utomlands. Och hela kriminalpolitiken var kraftigt underprioriterad under de föregående två mandatperioderna. Och då uttrycker jag mig väldigt diplomatiskt. Och det kommer hända mycket på det här området under egentligen hela återstoden av den här mandatperioden. Herr talman, i Dagens Nyheter för sist och där en månad sedan kunde man läsa om hur den här budgetpropositionen skulle medföra ett miljardregn för höginkomsttagarna. Och det här visade sig ju vara lögn, eller åtminstone fullständigt hittepå, för okänd gång i ordningen när det kommer till just den tidningen, kan jag säga. När det kommer till inkomstskatten så ligger fokuset istället på medelinkomsttagarna. En helt genomsnittlig löntagare kommer att få sänkt skatt. Och det här finansieras då huvudsakligen genom att brytpunkten för den statliga skatten inte räknas upp, inte indexeras upp. Det vill säga alltså precis tvärt emot då vad DN påstod. Och det här är en rimlig åtgärd eftersom brytpunkten justerades upp så pass mycket, så pass påtagligt redan i år. Och det kommer alltså att vara färre löntagare som betalar statlig skatt 2024 jämfört med hur många som gjorde det 2022. Och det är också på det sättet att människor och hushåll som har hela, eller delar i alla fall, av sin inkomst från de olika transfereringssystemen, socialförsäkringssystemen och så vidare kommer att kompenseras för den höga inflationen. Garantipensionen kommer höjas, föräldrapenningen till lika, sjukpenning, sjukersättning och så vidare och så vidare. Och kvar har vi då de breda löntagargrupperna, alltså 25 000, 30 000, 40 000 kronor i månadslön som då inte har blivit kompenserade för det högre kostnadsläget. Som har fått se reallöneminskningar, det vill säga som har fått lägre köpkraft. Alla de får nu sänkt skatt. Och givetvis inte att förglömma, när vi sänker skatten på inkomst av arbete så gör vi det givetvis även för inkomst av pension. Därför att pension är att betrakta som uppskjuten lön. Och den mycket märkliga ordning som vi hade under större delen av de föregående två mandatperioderna, där då pension beskattades högre än lön, den ska vi inte tillbaka till. Det kommer Sverigedemokraterna vara en garant för. Herr talman, det kommer att bli billigare att tanka bilen. Vid årsskiftet som var så höjdes milersättningen, som då läggs still i storleksordningen 15 års tid, höjdes kraftigt från 18,50 till 25 kronor milen. Då sänktes också skatten med en krona på diesel och på bensinen.
Till kommande årsskifte så fortsätter vi på den här banan. Dieselskatten sätts ner till EU:s absoluta miniminivå. Och bensinskatten fortsätter att sänkas. Och framförallt då så sänks även reduktionsplikten, även den ner till EU:s miniminivå. Och även 2025 så kommer bensinskatten att sänkas ytterligare. Och det här underlättar ju inte bara för hushållen och för de individer som är beroende av bilen, utan även för de näringar där då drivmedel är en stor del av kostnaderna. Och det gäller ju givetvis åkerinäringen som exempel, men också jordbruket, skogsbruket. Och på tal om jordbruket så kommer alltså skatten på jordbruksdiesel att fortsätta ligga på EU:s absoluta miniminivå även 2024 och framgent. Och då, på tal om skatter, herr talman, den fullkomligt obegripliga, meningslösa plastpåseskatten försvinner även den helt och hållet under nästa år. Och det finns givetvis mer att göra inom skattepolitiken, det lär vi få återkomma till. Men Sverigedemokraterna kommer att fortsätta driva på för lägre bränsleskatter. Herr talman, 16 miljarder kronor, det är vad de statliga tillskotten till landets kommuner och regioner kommer att öka med. Det är en historiskt hög siffra, men den är välbehövlig. Kommunsektorn kommer att dras med underskott nästa år på grund av då det höga kostnadsläget, på grund av den höga inflationen. Och gör vi ingenting alls så är ju risken för stora uppsägningar bland kommuner och regioner väldigt hög. Men med den här åtgärden så minskar den risken, om inte till noll så åtminstone väldigt, väldigt påtagligt. Och jag vill också poängtera då att de generella statsbidragen, som alltså inte är öronmärkta åt det ena eller det andra hållet, dessutom är permanenta, de är inte bara generella, de är permanenta. Det vill säga att om nu inflationen verkligen faller tillbaka, som prognoserna ändå vill göra gällande, så kommer inte de här pengarna att för den sakens skull försvinna. Förra regeringen gjorde ju också en del tillskott till kommunerna, men de pengarna var normalt av tillfällig karaktär. Det vill säga man fick då en påse pengar för ett år som sen försvann under nästkommande år. Och det blir då av uppenbara skäl svårt för kommunerna att planera med den sortens ryckighet. Så herr talman, nu debatterar vi då regeringens budgetproposition, och för ordningens skull kan jag deklarera att vi då står bakom den här budgetpropositionen. Sverigedemokraternas riksdagsgrupp står bakom det här, kommer att rösta för det här när det blir dags för votering. Och vi har visat, vi fyra partier, ännu en gång, att vi kan förhandla och kompromissa och komma överens och dessutom samla en majoritet för den ekonomiska politiken. Det klarade alltså den förra regeringen inte av. Det vill säga att samla en stöd av en majoritet för den ekonomiska politiken i den här kammaren. Och det leder ju till den uppenbara frågan då, vad är man egentligen överens om hos de fyra partierna på vänsterkanten? Vi har noterat att man är överens om att Sverigedemokraterna är jättedumma, så långt, så mycket har jag noterat. Och att Richard Jomshof inte borde få vara utskottsordförande, det har jag också noterat. Och att det ska vara superdyrt att tanka bilen. Man verkar också vara överens om att vi ska tillbaka till en okontrollerad och ansvarslös linje i migrationspolitiken. I ett läge där invandringen till Sverige faktiskt minskar, trots att den då ökar till resten av EU. Det vill säga i ett läge där Tidöpartiernas omläggning av invandringspolitiken, vad det verkar, börjar ge effekt. Man är inte överens om vi ska ha planekonomi eller marknadsekonomi. Det är man inte. Man är inte överens om att föredra kapitalism före marxism. Och man är heller inte överens om vi ska ha valfrihet eller monopol. Och det är lite halvrelevant, kan man väl tycka, när det kommer till då att utforma just den ekonomiska politiken. Alltså om man vill föreställa något slags presumtivt regeringsunderlag så är det ganska svajigt, minst sagt. Det vill säga, när man då har deklarerat sitt avståndstagande mot Sverigedemokraterna för ännu en gång i ordningen, ja, vad är planen sen? Det var ju då partiledardebatt för ganska exakt en vecka sedan, tror jag. Och det verkar ju utifrån den att döma som att det finns inte särskilt mycket mer plan än så. Tack, herr talman.